Har du några sommarlovsplaner? Jag har köpt landställe. Såklart att jag kommer vara där med min familj. Men det är bara så jävla härligt. Det har man ju länge. Så att jag hoppas att jag kommer skapa massa härliga minnen. Och börja med det i sommar. Och sen vara där varje år. I alla fall några veckor försöka. Berätta, nya låten. Äntligen är den ute. Jag är så glad, jag är så stolt. Jag älskar den. Det var den sista låten vi skrev och hade en session i LA innan corona kom och allt stängdes ner. Så det var som att det var typ meant to be. Jag kommer ihåg när jag lyssnade på den här på väg hem från studion så bara alltså det är den här låten som jag ska släppa. Och den handlar om att bli kär igen, en plats inom en där man känner att man har det härligt och varmt och mysigt. Kanske inte en fysisk specifik plats utan Love Me Land är någonstans som man är när man tänker på en person. Ja, jag fattar. Och, för en som inte skriver så mycket låtar, liksom, hur kommer texten till en? Det beror helt på. Nu när jag skrev med Justin och Julia, de jobbar väldigt mycket tillsammans och är objektivt de typ bästa poplåtskrivarna som finns. Och vi började bara snacka om livet. Och sen så var det tror jag Justin som kom på första linen så här, how dare you have lips like that? Jag bara, ja du vet. Vi bara körde på, det tog kanske 2 timmar. Vad är det svåraste med att vara offentlig? Det svåraste kanske är att folk har ofta sin egen uppfattning om vem du är och vad du tycker om saker. Och hur du är som person, fast det kanske inte alls är så. Jag tycker inte det är superjobbigt att bli igenkänd. Men ibland så blir jag ledsen på mig själv faktiskt. För att jag känner att jag har så stor press på att typ leva upp till folks förväntningar på inte minst liksom hur jag är som person. Det är därför jag är så här löjligt trevlig. Oftast försöker jag vara. För jag vill inte att någon ska tycka att jag är otrevlig. Men också inte heller tycka att jag är ful. Oh my god, bara en kvinnans bekännelser. Nej men så det är så jävla sorgligt. Men typ folk kanske har så här en bild av och då kanske jag känner, men gud, levde jag upp till dina förväntningar nu? Typ hur jag är eller hur jag ser ut när jag går på stan osminkad och jag träffar ett fan. Alltså så här, blir du besviken nu? Typ. Och att jag tänker så ens, det är väldigt tragiskt. Men Sara, jag vet. Men det är klart, jag tycker det är fint att du öppnar upp och berättar om det. Det är inte alla som tror att Sara Larsson går runt och tänker så här liksom. Det gör jag definitivt. Har man 6 miljoner följare till exempel på Instagram och berättar sådana här saker och det. Hur liksom, känner du något typ av ansvar också förutom allt det här du pratar om? Ja, men jag vill säga hur det är. Jag vill kanske lägga upp en bild när jag då är osminkad. Det blir svårt. Jag försöker bara göra det så bra som möjligt att vara mig själv, vara en människa som är komplex och inte bara är en sak. Jag är inte bara liksom ett sminkat ansikte och jag är inte bara ett osminkat ansikte. Jag är inte bara en sångerska. Jag är liksom en kompis också. Jag är en syrra. Jag är en dotter. Jag är en pluggar på komvux. Såklart. Jag tror de flesta som ser det nu känner igen sig. Men du, komvux säger du? Ja. Berätta, pluggar du samtidigt? Ja, men jag pluggar ju inte. Jag skulle inte sagt det där för det är en lögn. Ja. Jag har ju lite kurser kvar så att säga. Sen har jag gymnasiearbetet kvar också. Det är väl det stora. Mammas dröm är att jag ska gå ut gymnasiet. Och jag känner det någonstans att jag också skulle vilja det faktiskt. Jag vet inte, jag hade ändå tyckt det var kul om jag någon gång, jag kanske inte sjunger för resten av mitt liv liksom. Det vill jag ju göra nu när jag är 22, men 22 är ju jätteungt och jag har hållit på med det här ett tag. Så vad händer när jag är 35 och bara, jag vill bli det här, eller jag skulle vilja ha möjligheten att jobba med det här. Ja, då kan jag göra det. Jag tycker ändå att det är viktigt. Gud, det blir så konstigt nu när jag ska gå vidare här med mina tuffa. För då går det från ett seriöst till min kanske tuffaste fråga som du säkert inte ens kommer svara på. Men jag kör den ändå. Okej, kör. Är du kär? Just nu? Ja, men det är jag faktiskt. Gud vad härligt. Ja. Plus sommarlov och landställe, det kan inte bli bättre. Det kan inte bli bättre.